33-27 eller 42-28 eller 42-31. Så här är figuren där, figur 1, 2, 3, 4. Skriv en formel för hur många kvadrater n som finns i nummer n. Så hur många kvadrater där? Vi har 2 kvadrater. Vi har 4, vi har 6, vi har 8. Och sen fortsätter det i n då. Som ni ser så där har vi med 2 hela tiden. Så får vi det nästa. Så 2 plus 2 så fick vi 4. 4 plus 2 fick vi 6. 6 plus 2 fick vi 8. När man gör det så kan man göra så här. Den 2 där kommer först multiplicera med 1. Och därmed någonting ska vara 2. Då blir det 0. 2 gånger 1 är 2. Om vi har 2 gånger 2, lika med 4, så fick vi 4 också. 2 gånger 3, så fick vi också 6. Och det betyder att uttrycket för en figuren måste vara 2 multiplicerat med n. Därför det här är vår n. Figur 1, figur 2, figur 3. I figur 1 fick vi 2 trianglar, 4 trianglar. 6 trianglar, det nästa är 2 trianglar. Det måste vara 2n. Om vi skulle skriva n-formen n lika med 2n.